har glädjen att få välkomna två herrar till Lunds universitet Monter. Björn Magnusson Stav och Fredrik Tersmeden. I år firar Lunds universitet 350 år, vilket vi kan se på vissa av våra prylar och loggan och så. Och det har vi valt att fira i lite drygt i ett års tid. Så att det kan hända att någon av er har noterat det här förut. Genom det här jubileet så har vi väldigt många saker som händer i Lund. Men en av de sakerna är att det har getts ut böcker. Och en av de böckerna är det här praktverket, får man nog faktiskt kalla det. Som heter Lunds universitet under 350 år. Historia och historier. Och det här är en undertitel som jag tycker säger väldigt mycket om vad ni är ute efter i den här boken. De två huvudförfattarna har jag alltså fått med mig här på scenen. Det är Björn Magnusson Stav som är arkeolog och lektor i museologi. Och Fredrik Tersmeden som är arkivarie, eller möjligen universitetsarkivarie. Nej, bara arkivarie. Nej, arkivarie. Mm. Och också har ett förflutet inom ämnet historia. Ett något dolt förflutet kanske. Det är ganska svårt att presentera er egentligen, för att ni har gjort så mycket olika saker och ni har varit aktiva på så väldigt många olika fronter. Men här och nu så är ni här för att ni har skrivit den här boken. Och vi har också redaktörer för boken på plats här, och det är Petra Frankes som står där. Och det här är en oerhört rik bok. Den täcker in mer än tre sekler. Massa olika då just historier, anekdoter, men också historia, långa drag. Om universitetet. Och idag då så valde vi att ha den här rubriken Genier och galningar, profiler genom universitetets historia. Det vill säga fokus på individer och individer av väldigt olika karaktär. Varför valde ni den här rubriken? Vad var det som var relevant med det? Därför att idag när man tänker på ett universitet så tänker man gigantiska anläggningar, institutionsbyggnader, laboratorier, att det är en stor apparat liksom. Men länge historiskt sett så var ju universitetet bara i princip ett hus, några hundra studenter och 15-20 professorer. Och då blir ju individens betydelse väldigt stor. Huruvida de här akademiska lärarna på 1700-talet hade sina personliga och vetenskapliga tillkortakommanden eller fördelar, det präglade undervisningen och hela universitetet och det som studenterna mötte där. Sen är det ju också någonting som man ofta associerar till vetenskap det och det där, men den galne vetenskapsmannen, och det går ju långt tillbaka nästan till när universiteten skapas också, med alltså Faust som ju är liksom då nästan i förbund med det onda och, men som också är geni kanske, han är på, ja, där på samma absolut. Gång absolut, och det är ju, det kommer nog prata med om det kan vi kanske göra. Vi har nog haft fler personer som varit både lite för ny en galning eller som renodlat varit det ena eller andra. Och sen har vi haft lite slätstrukna medelmåttor också. Och det är kanske de allra flesta, ja, kanske dessvärre. Men det är inte de vi kommer prata om idag, utan vi kommer prata om polerna istället. Men vad har vi för sorts förhållande mellan de här kategorierna då? Är det mest genier eller är det mest galningar? Nu använder vi både genier och galningar på ett kanske lite så slarvigt sätt. Men vilka överväger? Alltså jag skulle nog säga att där är återigen det här, det är så oerhört svårt att dra linjen mellan de här. Som om vi tar en av de här riktigt stora berömda vetenskapspersonerna från 1800-talet. Kanske en av de liksom riktigt största namnen som är från Lunds universitet, med Sven Nilsson som är en av dem. Och Sven Nilsson är kanske inte ett vardagsnamn idag. Nej. Men ändå i vetenskapsvärlden så är han ju verkligen ett stort namn. Det är Sven Nilsson, han är professor i zoologi, men är en av de första att identifiera istiden och lägga fram det som en förklaringsmodell och en hypotes. Mm. Och sen så, inte nog med det, han lägger ju också fram en teoretisk modell för den sociala evolution från äldsta tid och framåt, och som fått enormt genomslag. Och när Sven Nilsson var i England till exempel på studiebesök, så var ju han, det var ju, han togs ju emot som en av de allra största
vid den här tiden, och bland annat Charles Darwin bjöd in honom personligen. Men Sven Nilsson tackade nej, för att han hade inte riktigt tid. Och så det säger liksom lite grann om dimensionerna. Där. Så bara, nej, jag orkar inte ikväll. Och det kan man ju tycka är lite knäppt. Men sen så förutom alla de här idéerna som, och det som ofta lyfts fram i idéhistorien, så samtidigt så är ju Sven Nilsson en person som i vissa delar talar om jättarna och jättarnas betydelse. Sånt som vi kan tycka är det verkar ju knäppt och galet. Men som sagt, förflyttar man sig tillbaka i tiden så är det här rimliga hypoteser. Så det är väldigt svårt att säga liksom, vem var det som betraktades som galen då och vem som sen blir geni. Men som sagt, ja, det ett samtida exempel med Sven Nilsson är ju Carl Johan Danielsson Hill. Han är professor i matematik i 40 år tror jag. Och alla är i princip överens om att han är nog en briljant matematiker, men man vet inte riktigt, för att Sven Nilsson, Hill, han har inte förmågan att uttrycka sig begripligt. Han nöjer sig inte med de konventionella matematiska formlerna och tecknen, utan att hitta på egna och publicera en massa skrifter som ingen annan än han själv riktigt kan läsa. Men han har rykte om sig att det var fantastiskt lärd, men också om att vara övergävlig som föreläsare, liksom att det är hemskt för studenterna att försöka tentera för honom. Och när han dör så skriver universitetets rektor i en officiell skrift att han var en gruva av lärdom, men dessvärre en igenfylld gruva. Så där har vi lite mer galning än geni. Ja. Det tog ni fram två stycken som balanserar på gränsen. Ja, fast lite grann åt olika tyngdvikt. Ja, lite precis. Olika. Men har ni någon som ni skulle säga är en favorit som är mer åt det tydligt? Som man säger, Fredrik, finns det någon som du skulle vilja utnämna till Lunds universitets sämsta anställda genom tiderna? Ja, jag har en favorit i den. Han var kanske inte galen, utan mer allmänt inkompetent. Men kombinerat med storhetsvansinne. Han hette Lars Laurell och var professor i filosofi. Och universitetet ville inte alls ha honom som professor. Han hade rankats allra längst ner när professorerna själva skulle välja. Men så hade han gjort kungahuset en tjänst. Och på 1700-talet så kunde liksom ett rätt ord från kungen, och så swish, hade man en professor. Och så satt man där med den här mannen som anses vara fullständigt konfys och förvirrad som filosof, och som dessutom hellre än filosofi undervisade i språkvetenskap, där han var självlärd och hade en massa märkliga teorier om det svenska språket, så att säga göticistiska och annat. Och de här teserna om det svenska språkets urgamla storhet drev han med sån frenesi att han till slut blev utslängd ur Vetenskapsakademin som ovärdig. Och till och med studenterna insåg hur komiskt usel han var. Det berättas att de gick i massor på hans föreläsningar bara för att kunna driva med honom. De skrattade åt honom och de berättade att de bet sönder skal på nötter, och så kastade de så att det landade i hans peruk medan stackaren stod där och föreläste och gjorde sig till apspel. Men hur inflytelserik var han då på sin institution? Alltså, hur många professorer var de? Var det han som präglade filosofin under en tid? Ja, det kan man säga. Det fanns två professorer, en i teoretisk och en i praktisk filosofi. Så att i det ena fallet så fick man hålla till godo med den här galningen. Så det var inte filosofins höjdpunkt i Lunds universitets historia? Nej, men det kanske finns en pedagogik i det också. Jag ska inte bli som min lärare. Det är liksom också det här negativa exemplet. Så 20 år senare blomstrar ja. Det. Alltså, universitetet har ju generella nedgångsperioder, och sen så kommer det ofta så här en ny generation och så lyfter det, och sen så går det ner igen. Det är rätt tydligt man kan säga. Och det tycker jag är en av de sakerna som jag uppskattar väldigt mycket med den här boken. Det är att ni inte väjer för det som lite dåliga eller lite genanta professorer som inte sköter sitt jobb. Så det blir ingen sån enkel hyllningsskrift, utan den försöker verkligen ta tag i hela den komplexa historien. Och det måste vara ett väldigt medvetet val. Det är inte riktigt det man kanske tänker sig med en intern historieskrivning eller institutionshistorieskrivning. Ja, vi fick faktiskt nästan med oss det som ett memento från uppdragsgivarna, att förtig inte liksom de svarta fläckarna i historien. Liksom de måste våga vara självkritiska också. Ja. Sen är det ofta roligare att berätta om historien. Men nu har vi ju pekat ut de svarta fläckarna, så då får vi gå upp till det här där är alltså en av de här riktigt stora genierna, och som det är ju Albert Levan, som var medicinare och genetiker. Som nog inte så många nu känner till. Nej, precis. Nej. Men också verkade på
alltså från 40-talet och framåt till 60-talet. Han dog för bara för några år sedan. Men som sagt, som nog väldigt många fler hade känt, alltså där är ju någonting som grämer Lunds universitet lite grann, och det är att vi aldrig fått ett Nobelpris än. Men som sagt, Levan var ju en av de här som nog faktiskt verkligen var uppe i, och kandiderade i, flera gånger. I, och vid vilken tidsperiod är vi nu? Alltså, som han gjorde sin stora, alltså den här, det som var en stora, stora upptäckt är 56. Och det är när han då får... räknar antalet kromosomer och säger att människans normalantal av kromosomer är 46. Och det här är ju också någonting som då har haft en väldigt stor betydelse för forskning kring genetik, men då inte minst också inom cancerforskning och hur man kan bekämpa cancer kromosomförändringar. Och det här är ju alltså många av de här upptäckterna som görs. Alltså vad är det geniala? Alltså det geniala ligger ofta i någonting som man kan efter. Jaha, ja, du räknade kromosomerna. Var det så svårt? Nej, men det gäller ju att komma på det här och kunna se vad är det som är de här sammanhangen. På samma sätt som när Sven Nilsson såg sammanhang med att stenar som inte finns i Skåne kommer längre upp, för hur kan de här ha fraktats hit, och se samband med till exempel då, ja, det kan vara en landis, kunna skapa, se de här samband, vilket också gör att man nog, om för var geni så måste man ju tänka utanför boxen, kunna se det som är de annorlunda sambanden, det som inte har setts tidigare, men som i efterhand kan tyckas upp helt självklart. Och sen är det ju här också att det kräver ju en väldigt stor koncentration och fokus. Och då kan man ju säga att alltså vad gör ett geni? Ja, men det är också kunna fördjupa sig i någonting. Och när man fördjupar sig i någonting så skär man ju också av. Och där har Cecilia Torud, som är serietecknaren och författaren, som är dotter till Albert Levan, berättat en historia från 60-talet. Och där Cecilia skulle gå ut och demonstrera... det var ju Vietnamkrig, och så vid frukostbordet, hon gjorde sig redo då för att gå ut på Lunds gator, och hennes pappa Albert frågade, ja, så, vad ska du ut? Jag ska ut och demonstrera mot Vietnamkriget. Och Albert Levan sa, Vietnamkriget? Vad är det för någonting? Och det, där är liksom, det har man sin uppgift, så blir det att då skärmar man ju av vissa andra delar, och det är väl också någonting som är ganska typiskt för ett geni, men också som gör att man lätt kufiska. Ja, det lät som du hade kunnat beskriva den andra polen. Det är bara att de hade inte lyckats hitta någonting som var rimligt för andra. Nej, precis. Hitta samband, ja, tänka utanför boxen. Men sen har vi liksom det smala geniet som är nere i kromosomerna och inte ser omvärlden. Sen har vi de här fantastiskt breda genierna som jobbar i flera vetenskaper. Sven Nilsson är en. Det är Karl-Olof Agard som är... det kallas för algernas Linné, liksom sysslar med all spårväxters sexualliv ena sidan, och andra sidan sitter i riksdagen och drar upp riktlinjerna för en modern ekonomisk politik med tillämpande av statsskuld för att kunna finansiera långsiktiga infrastrukturlösningar. Så det är oerhört mycket praktiker i ett helt annat fält än vad han är akademisk forskare i. Och sen blir han biskop på gamla dag, och då börjar han publicera sig teologiskt fast han aldrig har gjort det förr i sitt liv. Och sånt där, så att, ja. Det är verkligen två helt olika typer som låter fantastiska båda. Jag har en sista fråga till er. För att om man talar om det här med galningar, det handlar om misslyckande och så, då kan man ju fundera på det här med vad är framgång? Och är det verkligen alltid så att de som går till historien är de som är framgångsrika? Eller kan det finnas andra sätt att mäta framgång? Jag skulle nog säga att de flesta ganska så här lagom normal framgångsrika akademikerna har inte blivit särskilt hårdkomna. Utan det är ju topparna och bottnarna som liksom går till historien. Vi hade inte pratat lika mycket om en genomsnittsbra filosofiprofessor som vi har pratat om Lars Laurell nu. Och ett bra exempel om man tittar bland studenter är ju Sam Ask, den berömde överliggaren, som liksom misslyckas totalt med sina studier, blir fetare, fattigare, mer tragisk på något sätt under sina 20 terminer på universitetet. Men han går in i litteraturhistorien, massa av hans generationskamrater, Frank Heller,
piraterna andra skriver om honom. Han är fortfarande känd och liksom en legend som unga studenter idag känner till. Fast de aldrig skulle kunna namnge någon av de professorer som liksom Samask inte gick på föreläsningar hos. Nej, och sen när man talar om misslyckande så får man ju inte glömma att, att misslyckas är ju faktiskt också att skapa kunskap. När funkar någonting inte? Ja. Och det är ju när man kan till exempel falsifiera en hypotes. Och det är klart att om man har investerat väldigt mycket tid i att lägga fram en hypotes som skulle verka trovärdig och annat, så kan det ju givetvis bli en besvikelse när man säger att nej, men det här funkar inte. Men som sagt, att att veta att någonting inte fungerar, det är egentligen faktiskt den sannaste kunskap vi kan få. Så, ja. Så det blir lite av ett försvarstal till misslyckandet. Och ja, det är en del av universitetets verksamhet också. Ja, och dessutom till misslyckandet, men då ändå till optimismen att fortsätta vidare. Kanske inte då med exakt samma experiment om man vet att det misslyckas, men ändå någonstans. Se positivt på framtiden. Och det är också någonting som jag tycker är spännande med universitetets historia. Att det är verkligen inte bara en framgångshistoria, men det är att det har det finns en optimism i universitetet, och även till och med på när precis i början av universitetets historia, vid svenska krigen, eller svensk-danska krigen, skånska krigen, när universitetet tvingas stänga, så då är det ju tal om att faktiskt kanske Lunds universitet bara skulle blivit knappt 10 år gammalt. Men där det är 5 personer som är faktiskt ändå, ja, men vi driver det här vidare. Och det här gör man i en stad som då är en ruin. För danskarna brände ner den när man drog sig tillbaka. Att ändå någonstans så den här viljan och optimismen, så är det några som jag tycker är de riktigt stora hjältarna i Lunds universitets historia, så är det de här 5 professorerna på 1680-talet. Så vi kör det igen. Ja, jag instämmer. Det är ett fantastiskt slutord, känner jag, om liksom vad universitetet är grundat på. Det är inte bara det som hände 68, utan det är hur man får den att fortsätta. Ja. Och inte låta den bli bara en 10-åring. Och det man kan läsa mer om det här då är den här populärvetenskapliga historien, skrivningen, som verkligen är menat att alla ska kunna läsa och ryckas med i den. Som heter Lunds universitet under 350 år. Och som har getts ut av universitetet. Jag vill tacka er så mycket för att ni kom hit, Fredrik Smeden och Björn Magnusson Stav.